You better lose yourself in the music. The moment you own it, you better never let it go. You only got one shot, you not miss a chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. Jojo. Och vad denna storslagna Eminem-inledning då? Jo, precis som han sjunger, så när man filmar sån här lopp så har man en chans på sig. När man inte sätter då, man kan inte komma tillbaka och filma om det. I mitt fall så hade jag lite skräpigt ljud. Jag försökte att rätta till det med expertis i form av både fysiska människor och AI-bottar. Men det här är vad det blir. Synligt andra delen är lite skräpig, men mot slutet så är det lite lärdomar kring vad som kan drabba en under sådana här lopp också. Så hoppas det kan vara till lite nytt och nöje. Enjoy! Sitter på E4 på väg mot Båstad och Kullamannen. Har med mig supportskara 4 av 5 från medlemmar. Hoppar lite i bilen, förväntansfullt. För förväntan är stor och hög. Det här kommer bli spännande, det kommer bli jobbigt, det kommer bli slitsamt och misär och lidande och allt sånt där som hör till i Kullamannen. Det är dagen D och de här gottar i sig. Jag har börjat gå ner på lite lägre nivå nu här och inte överbelasta magen för mycket. Nu är det bara lättsmält. Snart är det bara dryck. Snart framme vid registreringen. Liten stund och sen är bibeln min. Jag frågar ju folk om deras varför. Du har ju lite annat varför tror jag. Ja, det kan man ju säga. Jag är ju här mest för att bevaka löparnas varför kan jag säga. Och ställa frågan, vad är ditt varför Magnus Högfeldt? Ja, men det är ju för att jag inte riktigt vet om jag klarar av det här. Det är det stora. Sen finns det en viss tro och hopp om att man ska göra det, men man ska aldrig säga aldrig. Nej, det är klart. Du har ju gjort sådana här saker förr. Men jag hoppas ju inte att vi ska behöva sjukvårda dig vid målgången, liksom, utan att du ändå sparar lite grann på krafterna. Ja, det blir bra. Toppen. Grymt, lycka till. Hej! Toppen. Nu kom specialleveransen med extra batterier, extra lampor från Silva. Det är 5 timmar kvar till race. Nu är det snabbt in och ladda de här nu då. Hoa! Ha droppbag-inlämning. Har man någonting i den där påsen nu då? Hoppas det. Jag är framme vid starten. Nu är det bara en halvtimme kvar innan det är dags. It will be painful. It will be painful. Anders, du myser på. Myser. Nu kör vi. This race is not for everybody. Two and a half minutes to start. Efter. This is why. Ten seconds to start. 5, 4, 3, 2, 1, run! Is starting the journey of the 100 miles. It will be painful. It will be almost impossible. Few of you will make it. But when you do, you will get the race. Everybody in the world who knows what that really means will celebrate you tonight. You are to be and we're off! Amazing! Helt otroligt! Nu är vi iväg! Nu kör vi! Nu kör vi, nu finns det bara 24 timmars njutning som förväntar.
Något annat kan jag inte tänka mig. Woho! En knapp kilometer. Hon är strulad med pannan på redan. Eller testa den. Men sladden var ur. Dags att tända den. Kommit på kilometer. Och jag har kommit på att jag har glömt nummerlappen. Min bib är kvar i Höganäs. Jag har kollat upp. Jag har inte fått en starttid. Det var inte bra. Jag hoppas att det här kommer kunna lösa sig på något sätt. Aj. Hur har starten varit? Jo, det har varit varmare än vad man trodde. Ja. Hej, tack! Och ingen vind. Det är inte ofta i Skåne. Nej. Klockan pep precis för 5 kilometer. 5:48 på den kilometern. Så jag ligger strax under 6 tempo. Jag tycker att det är en bra start. Det är ju på det hela taget alldeles. Eller, så snabbt kommer jag inte springa totalt sett. Men jag tror inte att jag tjänar så mycket på att springa så himla mycket långsammare. Jag får ju inte något löpsteg alls då. Så att det här känns rätt bra. 130 puls, jag vill inte gå över den. Måste ta ett reportage, vad heter du? Erik. Fan, är inte du som gör de här YouTube-filmerna? Jo. Ja, det har jag sett några gånger. Jävlar vad du kutar på. Alltså, jag hatar. Jag har snart sprungit en mil. Vad heter du? Daniel från Malmö. Tjena. Daniel från Malmö. Ja, hur känns det? Ja. Kommer in i Möllehamn för första gången. Här får vi ingenting nu. Det är lite lurendrejeri. Men det är ju kul ändå. Spännande. Nu är det spännande. Min nummerlapp ska finnas här. Katarina ska ha den, men Katarina är borta. Men ja, det ordnar sig säkert. Så. Har jag bib. Det var ju roligt. Spännande. Lera, det är stenigt. Springer neråt. Och där uppe borta ser man fyren. Men det är fokus på var man sätter fötterna. Jaha, lerigt och snart ska vi upp där. Kolla mannen. Woho! Bra så, då börjar vi klättra lite. Fram med stavarna. Ja, vi är där. Nu kör vi. Det är ju mäktigt. Spring här med Mattias. Det har börjat bra, säger du. Ja, vi har varit uppe vid fyren och vänt. Lite geggigt. Ja, men okej. Ja, därför jag klättrade upp i åren mer förra året. Alltså? Ja, det tycker jag. Ja, det är bra. Kör hårt. Samma. Mäktigt. Där var en kontroll. Jag skulle på med sportdryck. Vatten hade jag ganska mycket. Så. Hej Sandra! Oj, där håller du på att halka omkull. Lite Bambi. Ja, sprungit 2,5 timme. Fått i mig 3 gels. Ska ta en 4:e nu. Kanske lite sportdryck också på det. Magen är bra. Det var ju väl det än så länge. Det är väldigt varmt. Jag har bara på mig kortbrallor och en merinotröja som har kavlat upp ärmarna på, så i stort sett kortärmat. Och det är för varmt. Jag svettas som fasen. Jag måste dricka. Det kommer bli det här problemet igen att få i sig vätska. Nu kör vi. Där. Och det är smack. Det är så det ser ut. Här springer jag med David Pilerud. Jajamän. Som filmade förra året. Ja, och nu får han vara med på film. det ser man. Nu kör vi igen. Nu kör vi. AC/DC. AC/DC bjussar han på. Back in black. Woho! Back in black. Fan, gav lite energi, då springer vi lite.
Det är bra Angus Young. Aj, hur är det? Ja men Christian. Stycket upp foten 4 gånger. Nej men vad fan. Så det går inte knappt att stödja på nu. Behöver du någon hjälp? Nej, jag tar mig ner till Mölle. Tack ändå. Men vad fan, du har ju en favorit. Ja, så är det ju. Okej. Har varit ute i 4 timmar. 33 kilometer. Varvat in i Mölle. Ska jag mig ut på nästa slinga nu. Tankar upp med både vatten och sportdryck, var rätt törstig. Har ju svettats en hel del så att jag sänkte en halv liter vatten. Mera salttabletter. I övrigt känns det ganska bra. Benen är alltså redan ganska mosiga. Det är ju sådär. Men ja. Vi kämpar på. Vilken väg ska man ta? Den där ser bättre ut. Där rasar för mig också nästan. Fokus på det här nu. Mäktigt. 4 är mäktiga. Det är någon symbolik i det. Vätskekontroll efter 40 kilometer. Det är tyngre än väntat. Faktiskt. Jag tycker att jag springer ganska lugnt, men det suger som fasen i benen. De är rätt mosiga redan. Magen är okej. Kläderna är absolut okej. För varmt. Och ändå har jag på mig väldigt lite. Så att, och skorna, shit. Det är riktigt sladdrigt, men jävlar vad det, vilket grepp jag har. Kanon. Det är Hoka Speedgoat. Som jag har satt i ståldobbar i. Nej, vet du, kolla bara. Tjuff! Hej och Kullamannen. Ett maraton gjort. Första morgonen. 42,4. Missar med 2 kilometer. Bompa och ståt. Bara 4 till. Nej, 3 till då. Ja. Benen är möra. kom igen Magnus. Tjena. Vad heter du? Tjena Robert. Vad tycker du om banan? Suger musten ur den? Det är geggigt och halt. Ja, det kan man säga. Hej Marcus. Hos YouTube. Ja, vad säger vi? YouTubers. Ja, jag har lite svårt att kalla mig för det. Men man gör sitt bästa. Jag gillar dina filmer. Ja, tack. Ja, hur går det för dig idag då? Ja, men det var lite jobbigare än jag trodde faktiskt. Ja, så nu får vi lite ljus på det också. Ja, lite lerigare. Ja. Ja, du har gjort det några gånger. Ja, fast åt andra hållet. Själv då? Nej, första. Ja, det var ett udda inslag. Något ord om formen nu då. Alltså Kullaberg suger ju musten i benen. Legenden är sann. Det här berget äter juniorer. Helvete vad det suger. Anders har precis upplyst att vi går in på lördagen. Varit ute i 6 timmar. Och knallar upp för berget. Jag har en bit in till Mölle för varning. Det var sur Anders. Det är bra. Det är bra. Det är bara resten kvar. Jaha. Här har vi en skuta med Gustavs nummerlapp. Det är synd om Gustav. Hoppas hans andra chip funkar. Kommer in på nytt för varvning här i Mölle. 7:00:40 har vi varit ute i. Och 54 kilometer i min klocka. Nu ska jag faktiskt stanna och käka lite tror jag. Det tror jag min kropp mår bra av. Soppa. Och med ris i. Och cola. Inte dumt. Det var ju rätt skönt här inne. Det var ju rätt varmt. Ska man stanna kvar? Tempting, but no. Tempting, but no. By myself. Don't wanna be all by myself.
Ja, den där sjöng jag ju på Nordsjöloppet. Så är det nu också. Det är inte mycket runt omkring. Då filosoferar man en massa. Det är en mindfulnessövning det här nu. Som det här går över i. Det gäller att tänka bort smärtan i låren. För den är där. Ganska markant. Det gäller att tro på att man har kommit upp i den här smärtnivån. Och där kommer jag ligga nu. Det kommer inte bli så mycket värre. Utan det gäller att acceptera att det gör så här ont. Det kommer ju vara asjobbigt. Det gör skitont att springa 10 mil på det här. Men det går. Det är där nu. Här och nu så går det. Nu. Tack. Fylla på flaskor. Kanske dricka lite cola. Härligt. Otroligt otäckt. Där kommer osynk med den framför som... Det var jättesvårsprunget. Tack. Muddy. So Kimmo, how do you like your hookah shoes? I like. You like? Yeah. I run with this lots of races. Yeah. Wow! Woho! Jag hjälper inte mina spikar. Inte ett dugg. Djup sand och traska i också. Är det inte lera så är det sand. Det ska fast inte vara lätt även om det är platt just nu. Men det är inte så lätt sprunget. Hur va? Tack. 80,04. Halvvägs. Det firar jag med att gå. Jag ska försöka få in mig en gel. Nu börjar det bli riktigt jobbigt. Det här kan sluta i katastrof den här gången. Jag har inte fått i mig någon energi på bra länge. Jag tog en Snickers förut. Snart så får vi mat också. Men det dröjer lite. Jag måste få i mig lite mer näring. Och det enda jag har just nu är en gel. Vi ska göra ett försök. Det gick dessvärre som väntat. Jag kom halvvägs innan jag spydde. Det var någon form av framsteg. På Sörmlands 100 kom jag inte ens en mara. Och på Sörmlands Ultra kom jag 4,5 mil. Nu kommer jag 8. Ser vi hur vi agerar nu då. Helvete. En annan som säger, vad var det jag sa? Magnus, du tål ju inte gel. Varför håller du på med de här? Ja, det har känts lite bättre. På sistone jag klarade faktiskt en 5 timmars pass. Helt utan besvär. Efter att jag tagit de här Omeprazol och Salubrin. Nej, Samarin. Men det här har jag ju varit med om förr och klarat mig igenom. Så ska vi gå nu också. Kanske inte riktigt lika fort för just nu promenerar jag. Men snart så ska vi börja springa igen. Nu har jag sprungit nästan 82. 6:41 på sista. Det var inte så tokigt. 10 timmar och 35 minuter har jag varit ute. Och benen håller sig precis på samma nivå. Det gör jävligt ont. Det kommer ju bli fruktansvärt det här. Men det är så det är. Sen det här med magen. Det är ju det största problemet. Om nu den spokar ur helt och inte får in med energi. Det är ju sånt som kan få mig att parkera fullständigt. Benen går ju att springa på. Jag har inte heller pratat målsättningar. Det är rätt svårt ju. Visste inte alls hur det skulle vara. Först så tänkte jag 20 timmar. Det skulle jag vilja klara. Det jag omvärderar ganska snabbt uppe på kullen. Nu är 24. Det finns det väl fortfarande hopp om. Kanske. Det här är... Men det är svårsprunget. Det bara glider runt. Och jävligt jobbigt. Schluff. Jag är ju ändå blöt. Oj. Vill ni inte tappa kameran i det här? Då blir det nog ingen YouTube-film. Den lär ju försvinna.
Dropback. Inom 1 kilometer. Det har varit jättemycket sån här vatten. Dyngsura fötter nu. Och iskalla. För det här vattnet, det är ju inte poolvarmt då. Kom igen nu. 1 kilometer till aid station. Få upp värmen nu. Nice when it's a bit cold for a feet. Checkpoint, aid station. 11:26. 87 kilometer. Aid station. Vad jag vill bryta. Vad jag vill bryta. Fan. Vad jag vill bryta. Tempting. But no. Det var den linskrytan. Den kom upp igen. Fan också. Det står inte. Men klockan eller jag vila. Står det fortfarande. Jag vet inte fan hur jag ska gå. Jag måste komma igång. Jag fryser som fasen. Jag fick ju knappt behålla någon energi där. Det var inget vidare. Går det bra för dig? Ja, sådär. Sådär. Jag börjar känna sig i benen. Fan. Jaha. Det var checkpoint Råbacka, aid station, dropbag och hej och hå. Det slutar ju fiasko. Min strategi är ju att eftersom jag inte får i mig gel så måste jag käka mat. Jag tog lite linsgryta och bulgur och buljong. När jag tog bananen då rann det över. Då åkte allt upp. Fick i mig en burk eller en mugg cola efter det. Det anmärkningsvärda är att det faktiskt går att springa lite grann nu igen. Det kommer inte gå fort. Men det var ju väldigt starka bryttankar. Jag trodde väl egentligen inte på att jag skulle bryta. Men alltså vett och sans kanske talade för att bryta där. Det gjorde jag inte. Nu kör vi. Det är nästan så det börjar ljusna lite. Det är ju visst hopp. Och faktiskt så är det en sån här stund då det faktiskt känns lite lättare. Jag har inte så ont i magen. Benen är som de är men jag kan springa. Humöret är ändå ganska okej. Så just nu så är det bra. Just nu njuter jag. Det var roliga slut. Nu mår jag fan igen. Snart kommer det. Stort. Jag ska gå på 100k. 100k gjorda. Åh fy fan. Vad säger du för något? Jag är jättetrött. Morgonkommunal. Han sa att det så fint ut. Jävla liar. Jag har inte sagt det men jag har bytt till Hoka Tekton X2. Gjorde det i droppzonen. Skit. Jag kan inte springa i det här. Jag måste gå. Det är ganska jobbigt det också. Upp och ner, ta emot sig. Hoa. Hej! Hur är det med dig? Hur är det? Det Kullaberg. Jag tar verkligen skiten ur den. Ja. Du får i mig energi på 3 timmar nu. Upp med kameran igen så får vi någon dubbelvariant här. I assume that this will end up in
2 YouTube movies. Yeah. Lite scenic view. Det är alltid fint med vattendrag. Jaha, på en grusväg. Tittar ner på klockan. 42,2 kvar till mål. Det är jädra jobbigt. Jädra jobbigt. Kullamannen, eller myten om Kullamannen stämmer. Det är skitjobbigt. Verkligen. Det blir inte lätt av att man får i sig energi, eller? Det är dåligt. Tack Gus. Är det bra? Du har ingen hjälp. Nej. Påhejad av familjen Leffler Moberg alldeles nyss. De hade hus precis vid banan ut efter vattnet. Jag funderar på japanerna som försvann. Bara gå och sätta dem i deras trädgård och... Tempting, but no. Nu blir det living on the edge. Vi ska prova power gels. Jag hade ju sådana medlagda också, det hade jag faktiskt glömt. Mitt ute i Kåge. Springa med. Filip. Hur går det? Det går bra, tack. Här efter Torekov. Heja! Bra ser det ut. Ha så kul, ses snart! Det här är din dag, Magnus. Hälsning från Mats. Det hjälpte. Nu är det down the drain. En till scenic view. Och en till av en annan sort. How are you doing? I am just trying to stand. Okay. Lämnar aid station hos Hallar. Tagit en till saltshot. Och flytt på vätskan. Nu är det 20 mil. 2 mil. Passerad av täten i 50-milsklassen. Fint vattenfall. Svår balansen. Single track. Knepigt. En till jobbig bekräftning börjar ta slut. Här var det bra med stavar. Nog för loppet på att gå mot sitt slut. Men den sista utmaningen väntar. 150 höjdmeter ner för i lervälling. Det kan ju bli en utmaning med den här benen. Som inte kan parera någonting. Hur jag har stavar. Men här är det vackert istället. Propaganda helt plötsligt. Supporterna en sista gång. Ja. Kolla pappa! Lite Kullamans psykologi här då. Här uppe är målet. Men det är väldigt lockande att kliva upp där och gå och sätta sig där. Jag är så trött. Tempting, but no. Vi ska upp på 6 kilometer till. Skymningen faller. Och det är 2 kilometer kvar. Jag kommer inte komma in i dagsljus. Vilket var någon form av målsättning. Och jag klarar inte 20 timmar heller som var en annan målsättning. Men jag klarar 24 timmar. Vilket var en form av C-mål. Ja, A-målet var ju banne med att klara det. Faktiskt. Det är ju så. Det här var ett klara lopp. Och så drömde jag om 20. Och så 24 och solen. Och ja, jag skiter i. Där uppe har vi Hotell Skansen. Där är målet. Nu är det nära. 200-300 meter. The ring to the floor.
Ringen är min. Ringen är min. Jag klarar det. Jag klarar det. Men jag satt lite hårt åt ett tag. Åh. Där borde den där filmen tagit slut. Men jag haltade iväg ifrån målområdet på mycket trasiga ben. Det gjorde galet ont och det har de gjort i 10 timmar. Och det där är ju en styrka jag har, att kunna strunta i att det gör ont, att köra över det. Men ibland kan det vara en svaghet också. Värken tilltog, jag började bli lite misstänksam, så jag gick tillbaka till målområdet och sjukvårdspersonalen. De rådde mig att ha lite extra uppsikt över mitt urin, så när jag väl kunde kissa igen, när jag skulle gå och lägga mig, så var det Coca-Cola. Lite grumligt, stack lite, inget vidare. Så tillbaka till sjukvårdspersonalen igen. Och den här gången så var det ingen rådgivning, utan nu var det, nu åker du till akuten. Så att iväg till Halmstad lasarett. Ett och annat lopp har slutat i sjuktält med dropp och så. Den gången rampar vi upp och jag ligger istället på Halmstad lasarett med massa dropp. Jag åkte dit på rabdomyolys. Ja, jag skiter i att gå in på vad det är inte bra. Rabdomyolys kan man tydligen få av lite olika orsaker. I mitt fall så var det akut muskelsönderfall. Får man höjd myoglobinhalt i blodet. 75 är tydligen gränsvärdet för friska människor. När jag kom in på akuten så hade jag 4500 och vid 5000 kan njuren ta toxisk skada. Proverna från njuren visade också dock att jag inte hade tagit skada, så var det skönt. Efter några timmar så hade värdena stabiliserats och vid lunchtid dagen därpå så hade myoglobinet halverats och jag kunde få skrivas ut. Jag har någon from liten ambition med att försöka sprida lite kunskap med de här filmerna. Och i det här fallet så är det bruket av Ipren och andra läkemedel som liknar dem, så här NSAIDs-läkemedel. Efter Kullamannen så dök det upp en diskussion kring det här. Det var Daniel Westergren som postade i ett Facebookgrupp en tråd om att man inte skulle ta dessa i samband med konditionsidrott. Jätteviktig info som det pratas väldigt lite om. Jag hade ingen aning om det och för några år sedan så körde jag med Ipren i samband med lopp. Så var det någon som sa till mig att det där var inget vidare. Så jag har inte gjort det. Det var en himla tur, för den här typen av läkemedel försämrar läget i samband med rabdomyolys. Det kanske ökar sannolikheten att få det, och får man det så blir det ännu värre. Så om det är någon information som vi vill förmedla så är det skippa Ipren. Är nu utskriven från sjukhuset och mina värden har stabiliserat sig. Men inte helt som det ska ännu, eller värdena är väl det kanske, men ben och allt sånt där. Men det ordnar till sig. Mycket glad över det. Och med det så avslutar vi det här kapitlet om Kullamannen. Mäktig upplevelse. Otroligt kul. Men det kostade lite mycket den här gången. Tack och hej.